Alltså, jag sökte ju mycket för det här med integrationsdiskussionen som har varit haglat tätt de sista åren, tycker jag, med hur dåliga vi är här i Sverige på att få in folk i arbetslivet. Så jag kände att det var någonstans så att kanske man kunde hjälpa till. Och det här var ett sätt som jag kände det var verkligen en direkt konsekvens av att man kunde hjälpa någon kanske komma lite närmare den svenska arbetsmarknaden. Så att jag kände att kan jag bistå med något sådant, så tror jag att det skulle vara en härlig känsla. Så det var lite det jag byggde mitt bidrag med. Men sen har det passat väldigt bra med det här digitala verktyget i mitt fall. Just att man under kanske lunch eller någon bra tid på dagen kunna få till ett möte och prata är ju jättebra möjligheter. Och man, speciellt som i mitt fall, vi bodde på två olika ställen i Sverige där vi har kunnat ändå jobba vidare framåt med olika målsättningar. Det har funkat väldigt bra i min situation med små barn och jobb och riskkapitalmaskin och allt det går ihop. Så har det varit ypperligt, tycker jag, det här digitala modellen som också finns. Alltså just att man stärker dem lite, bara i sådana saker som att tro att de kan svenska språket bättre än vad de kan och våga liksom komma in, gå närmare och att skaffa sig jobb och tro på sig själva. Helt enkelt, det kände jag att han var väldigt glad i mig. Och för min del så är det ju en skön känsla om man kan hjälpa någon att komma framåt och in på det svenska arbetslivet. Det är ju bara positivt, kan jag. Göra det om man inte gjort det, nummer ett. Men sen tips och råd, men det är att hjälpa. Försöka ha en dialog så ofta som möjligt eller när det passar och liksom bistå med resurser och det som man kan hjälpa till med och ja, få dem att liksom tro på sig själva och jobba framåt.